Nu kom det där med. Men... Nej! Det filmar! Nej. Oh my god! Kolla ett fågelgång. Titta, det är ju... Lano musaka lito fani mutas. Råtta eller? Sluta filma! Nej. Vi skulle göra det. Kom igen, råtta nu. Ta dem där. Båda. Hej, det var lika falskt. Bitch. Jag filmar. Jag vet. Nej, jag filmar! Okej, nu filmar jag. Hittar den inte? Alltså jag har hårstrån i näsan. Det ordet har du snott från mig. Ja, men det är så här smart. Ja. Kom det i min panna? Nej. Okej. Nej, det gjorde det inte. Men om man... Jag kan inte sluta garva. Oh my god. Sluta filma. Nej, jag filmar! Ha! Tja! Filma inte! Ursäkta, men jag vågar. Vad sa du? Du kan inte ha näsan på den. Tjena. Det spelar ingen roll vad Du häller i glaset. Det kan vara bärs eller vatten. På morgon och på natten. I bassängen eller i rymden. På matten efter chatten. Wobbadoo! Puss och godis. Har du kul? Du är fan mongo.